Välkomna hit. Välkommen Johan Persson, partiledare för Liberalerna. Välkomna också ni som tittar på di.se. Jag heter P.A. Nilsson och är politisk redaktör på Dagens Industri. Hur det var i hemligheten med den långa mitten? Den långa mitten. Men det är väl en rätt trygg liberalism, en rak liberalism som inte duckar för den politiska verklighet vi har i någon del, vare sig i sak eller det faktum att man måste förhålla sig till politiken och att man ska få saker gjorda. Och då måste man gilla läget och vara beredd att föra saksamtal med alla partier. Mm, jag undrar om det är den enda hemligheten. Om man googlar på dig och ditt namn, då föreslår ju Google såna här förslag som utgår från vad folk söker mest. Och det är så här, fru, längd och familj som är de tre i topp där. Vilken tror du är den vanligaste? Jag önskar att det är barnen, för de är fantastiska, men de har ju lite, väldigt lite med mig politiskt att göra. Men jag gissar att det är längden. Helt rätt. Och du undrar, hur lång är du? Ja, det är bara 1,97. Men det står inget om vikt, vilket jag är tacksam för. Den lite jobb... Den går ju att variera, som sagt. Du är mycket inne på det själv, faktiskt. Den lite jobbiga frågan då är om det är en fördel att vara lång och man i svensk politik idag. Ja, det är, jag har aldrig upplevt något annat, så att säga. Men jag tror väl att det är, ja, kanske en fördel, vad vet jag. Jag försöker titta ut över vårt samhälle och se så många som möjligt. Det företrädare var ju då kortare och kvinna. Ja. Kan det här skiftet, du måste tänka på det där ändå. Har det spelat någon roll? Bertil Ohlin var ju lång, så att det är ju, jag drar gärna långa rötter tillbaka i Liberalernas historia. För jag har ju förmånen att vara här nu tillsammans med andra liberala kämpar, men vi står ju här nu efter andra som har varit före oss och andra som kommer komma. Men långa politiker är ju otroligt duktiga ibland. Carl Bildt till exempel. Okej. Vi släpper det så länge. Du har jobbat med Socialdemokraterna i januariavtalet. Ja. Vad tar du med dig av den perioden och varför vill du inte arbeta så politiskt i nästa mandatperiod? Innehållet var ju i många delar rätt vettigt. Det var sänkta skatter på arbete, det var förstärkningar för företagsamheten i Sverige, det var viktiga insatser inte minst mot hedersrelaterat våld och förtryck. Men sammantaget så saknades viktiga delar. Det var missad tid för en bättre energipolitik. Det var missad tid, tyckte jag, för den här vikten att återupprätta rättsstaten. Där saknades ju, så där, vi var överens om 10 000 fler polisanställda, och det har ju tuggat på någorlunda genom kraftiga förstärkningar under de där åren. Men viljan att på allvar sätta ner foten mot gängen tycker jag var för svag. Och det försökte man ju läka ut, om ni minns, för några år sedan när man höll på med något 34-punktsprogram från regeringen. Och det var ju en bizarr situation där man satt med Miljöpartiet och Vänsterpartiet som hade tuggat sig fast i bänkskivan och sa att nej, men det här kan vi inte göra, det här är omöjligt, det går inte. Och ja, det vill ju vi borde ha gjort mera då, för nu har vi ännu mer vi behöver göra nu. Men det är sakpolitiska invändningar, men var det någonting i samarbetsformen som du i efterhand tyckte var fel? Ja, det blir ju ett mellanting. Det blir ett avtal och ska man hålla på och jaga det där. Och jag tyckte att det saknades den här gemensamma visionen och den dagliga kontakten. Det blir ofta en kamp. Först hörde man att Miljöpartiet och Socialdemokraterna höll på och hade inre konvulsioner, milt sagt. Och sen så kom Centerpartiet och vi in och skulle ge vårt. Det blev liksom förhandlingar på förhandlingar på förhandlingar. Så det var ett ineffektivt, tyckte jag. Men mycket av de saker som drevs igenom de här punkterna, de blev ju sen verklighet. Och det har varit i gång för Sverige. Till exempel sänkt skatt på utbildning, det vill säga marginalskatt. Mm. Ja, ni fick ju igenom mycket genom det här. Men ändå så drar ni slutsatsen att så vill vi inte arbeta. Nej, vi vill sitta i regering. Ja, det tänkte vi skulle... Är det ett krav för er att sitta i regering för att stödja en Kristersson-regering? Jag har hållit på med politik jättelänge. Jag har sett dessa diskussioner komma och gå. Jag minns Ny start för Sverige 91, där Westerberg och Bildt gick före. Och sen ansluts till slut både Olof Johansson och Alf Svensson för Centern och KD. Men vi tycker det är väldigt viktigt, och jag tänker se till
tycker kämpa för tillsammans med mitt parti att vi ska ha en sån position, så att det är självklart. Och vi har ju suttit, som sagt, i varenda regering sedan kriget, sedan andra världskriget. Är ni med i förberedelserna för maktövertagandet? Ja, vi driver på det för fullt. Jag har ju mängder av duktiga människor runt omkring mig som har jobbat i alla regeringar. Och jag har själv jobbat både i Socialdepartementet och Finansdepartementet under Wibble och Westerberg. Jo, men är ni med, jobbar ni med Moderaterna och Kristdemokraterna nu för att förbereda ett övertagande av regeringen? Vi diskuterar hela tiden vilka sakfrågor som ska göra. Men någon statssekreterarskola, den kan vi driva själva tills valresultatet är klart. Om ni säger att ni bildar regering och du är skolminister kanske eller något sånt där, vilka frågor tror du att ni kommer bränna av direkt de första 100 dagarna? Några saker är helt centrala. Det är att hålla i de stora. Det är att fullfölja NATO-spåret och se till att vi blir medlemmar på riktigt. Nu har alla godkänt att vi får ansöka. Det är ju glädjande. Det där är ju en central fråga för vår fred och säkerhet, för mina barn och barnbarn och andras. Men sen så tycker ju vi att det här med skolan är helt centralt. Att man måste göra ett större häv där. Dels med socialt förebyggande, med sociala team, särskilda undervisningsgrupper. Det där måste lyftas och fler får en chans att klara skolan tillsammans med en friskolereform. Integrationsfrågan, vi har alltså det är 20 år sedan Liberalerna lyfte frågan att vi ska prata svenska i Sverige. Då blev det, ursäkta, ett jävla liv på folk här. Oj, oj, vad hemskt. Men vi är ju inte där än. Vi måste se till att dessa villkor för att kunna bli medborgare i Sverige kan inkludera detta och grundläggande samhällskaps erfarenheter. Omregleringen av friskolan, där har ni pratat om att, vad är det du brukar säga, dåliga skolor ska inte få gå med vinst. Är det vinstfrågan som är den centrala i omregleringen som du vill se? Ja, men det är väl flera delar. Dels har vi sagt nej till religiösa friskolor. Det är jättebra med religion för många människor. Jag har stor respekt för det, men det får man bedriva någon annanstans än i den svenska skolan med våra gemensamma medel. Sen pekar vi på att innehållet måste tydliggöras. Det måste vara solklart att också friskolor har ett stort ansvar för skolbibliotek, yrkesvägledning, för elevhälsa. Men så tycker jag också att man ska titta på själva förutsättningen att kunna dela ut eventuellt överskott, eller det vi kallar vinst populärt och som socialister väldigt vulgärt ser som något stort problem i sig. Men det blir mindre utrymme för, i den mån det finns, lyxsökare att söka sig till skolverksamhet i Sverige om jag får bestämma. Men hur ska en sån reglering se ut? Hur ska man bedöma om en skola är dålig och om det finns vinstuttag och sådär? Ja, men dels måste man ju titta, det handlar ju dels om betyg, det handlar ju dels om att man har den kvaliteten vad det gäller tillgång till de här andra sakerna så viktiga för en fungerande skola. Så det är ju parametrar som kan användas. Har du ingen elevhälsa, har du inga bibliotek, då blir det ju, då ska du inte knappt få driva skolan faktiskt. Kommer det vara en reglering som liknar regleringen av bankväsendet? Där staten ju är ganska tydlig med vad som gäller. Rent ekonomiskt är det ju så att vi kan ju inte ha skolor som klappar igen för att elevunderlaget tillfälligt sviktar. Så där måste det styras upp. Men man kan också tänka sig att man har någon reglering på när, var och hur du får ta ut ett överskott. Så att, men jag vill inte föregripa det. Jag måste faktiskt också utreda detta. Men det är någonting som gränsar till bankregleringen? Banker är centrala för det här nationens funktion. Det är skolan om möjligt faktiskt ännu viktigare. Har ni en grupp som tittar på den här regleringen? Ja. Vi har ju väldigt många duktiga liberaler runt om i landet som jobbar med skolfrågor, så att de är involverade, de flesta av dem. Är de inne på bankregleringstanken? Jag vill inte föregripa det, men det är klart att den tanken om att man ska vara kapitaliserad när man driver en sån viktig verksamhet, så man inte, vi har ju upplevt lite bankkriser i det här landet. Det fick man städa upp i tidigare borgerliga regeringar, och så fick man städa upp en annan internationell finanskris under alliansregeringen som bekant. Vad ska du prata om ikväll? Ja, mig själv faktiskt. Ett favoritämne. Nej då, men jag tänkte väl försöka presentera mig lite bredare för medborgarna. Jag är ändå ganska ny på jobbet. Men jag kommer självklart prata om den här fantastiska miljö som Almedalen är. Det här är ju demokratins fest. Och som ni vet så finns det ju inga Almedalen i Kina. Just nu finns det inga Almedalen i Ukraina. För där är det krig. Där slaktas människor. Så jag tänkte prata om demokrati, vikten av att se ut över världen. Jag tänkte prata om kvinnors rättigheter.
Meta. Ja, det är inte min syslöjdsröken, utan det är, de heter ju så, Facebook. Finns ju ingenting från USA som kan sminka över det faktum att kvinnors rättigheter rullas tillbaka i det här landet. Det kan, du kan bygga 10 000 modeller av olika Tesla-bilar. Ingenting sminkar över. Skola och integration. Ungefär så. Mm. Kommer du att lyssna? Ja, absolut. Bra. Är du folkpartist mer än liberal? Folklig liberal. Jag använder, ni hörde Bertil Ohlin nyss, jag kan gå ännu längre tillbaka till hans företrädare Gustav Andersson i Rasjön. Jag är extremt liberal, men jag har också med mig det frisinnet som finns i att kunna göra vad man vill. Betyder ju inte att man måste göra allt man kan. Och jag betonar gärna strävsamheten, skötsamheten och ansvaret, dels för mig och min familj, men också för andra. Och ja, så jag har väldigt, väldigt mycket folkpartiet i mig fortfarande. Bra. Då ska vi ta de tre snabba som avslutning. Och det är frågor som är lite jobbiga för oss liberaler. Eller kan vara lite jobbiga för oss liberaler. Är du höger eller vänster? Höger ekonomi och vänster i omtanke om de som har för få livschanser som inte kan förverkliga. Vi behöver försvara mycket av den frihet vi kan se här ute. Gotland runt eller vad det är. Vi behöver se till att vi bygger det, för det är för många människor idag som befinner sig i en situation där man inte kan få med egen makt kan växa sin frihet. Fler måste in i medelklassen. Det är ju drömmen för många människor. I Örebro. I Örebro framförallt. Ja. Det är där det händer. SD eller V? Ja, jag måste ju kunna prata med båda. Det är ju för mig totalt... Jo, men om du ska välja någon att samarbeta med? Ja, SD för att byta ut regeringen. V för att de... Ja, det är liksom... Vi har gjort upp med V nu om bland annat akuta insatser för bränslepriserna. Men det är ju... Sverigedemokraterna vill byta ut den här regeringen. Och det vill ju inte Vänsterpartiet. Staten eller marknaden? Ja, med ett rejält ramverk. Nu låter jag som Bertil Ohlin igen. Så är ju marknaden en fantastisk verksamhet för att skapa kraft, innovation och arbete. Så det är den vägen vi ska gå. Men det ska finnas gränser. Då, som jag sa, så är ju till exempel situationen på för friskolor allt för... Den måste stramas upp. Det blir starkare ramar där. Mm. Nu låter det som en riktig folkpartist. Ja, det kan man säga. Johan Persson, tack. Tack så mycket. Lycka till ikväll. Tack. Tack för att ni lyssnade.